Britten Måns Wallin, du känner till dig. Du är generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Du har också sprungen ur folkbildningens djup ända sedan barnsben. Jag hoppas att inte alla känner mig, för det innebär att det är ett antal nya bekantskaper. Så att... ja, men det är lätt att känna igen dig. Nu är det Ingela. Ingela Zetterberg, förbundsordförande i SFHL, Svenska Folkhögskolans Lärarförbund, och med i referensgruppen till kartläggningen. Ja. Och sen så är det Mats Nilsson, styrelseledamot i RIO. Det är rörelsernas intresseorganisation. Och du är ordförande i skolledarna. Sveriges skolledarförbund. Sveriges skolledarförbund. Mm. Välkommen. Sen har vi Ulrika. Du är statssekreterare på utbildningsdepartementet. Välkommen. Tack. Sen har vi Jakob Tunnell. Du är rektor för folk. Det är något problem här. Ska jag ta hand mic? Vi pratar här om en verksamhet som är både traditionstyngd, men också positiv traditionstyngd. Men den här vill många krafter gå in och styra i. Bland annat så har Folkbildningsutredningen sagt att man vill göra utvärderingar lite oftare. Ulrika, hur kommer det sig? Alla verksamheter mår bra av att utvärderas, så att man vet om man uppnår de mål och de resultat man vill ha. Och verksamheter som är delvis skattefinansierade måste definitivt utvärderas med jämna mellanrum, så att man vet att man använder de gemensamma resurserna på rätt sätt. Hela folkbildningssektorn får ju 3,5 miljarder per år av skattemedel. Så det vore väl lite konstigt om vi inte ville utvärdera resultaten. Men hur påverkar det friheten, Britten? Ja, det kan ju inte vi säga att det påverkar, eftersom även Folkbildningsrådet och folkbildningen själv har ju ett intresse av att följa upp och utvärdera. Därför är det precis som Ulrika säger, att då vet man ju mer om sin verksamhet när det är fler som har tittat på det. Och dessutom har man ju en tro på, jag sa inte övertro, en tro på när forskarna tittar på den verksamheten man har. Och om man då finner att den har stora värden, då får den ju ökad betydelse. Så att jag tror det är enbart positivt. Och vad säger du, Jakob, som är nere på golvet om det? Jo, jag har faktiskt tagit initiativ till att göra en egen undersökning. För just det här, vi är en verksamhet som finansieras med statsmedel, och det har varit oerhört angeläget för mig i arbetet med den allmänna kursen att just ställa sig frågan, vad är det vi gör och vad ska vi uppnå? Så vi har tittat och försökt få fram indikatorer. Och vi jobbar väldigt mycket med allmän kurs och väldigt många från SMF, studiemotiverade folkhögskoleinsatser, och satt upp mål. Och vårt mål är att försöka ge de här de absolut bästa förutsättningarna. Och vi vill också försöka hitta fakta på att är det så att vi lyckas eller inte. Så vi har gjort en undersökning för att mäta samhällsnyttan eller utanförskap. Och jag kommer berätta mycket mer om detta på ett seminarium på fredag. Och då har jag haft två stycken mätperioder. Ett år innan de här 1600 studerande började på allmän kurs. Och mätt sedan ett år efter. Och tittat på faktorer som etablerad på arbetsmarknad, svag ställning på arbetsmarknad, vilka inkomster man har och vilka... vilka inkomster och vilken form av inkomst man har. Och man kan säga att folkhögskolan har ju lyckats stå väldigt bra, att fått många av dem på allmän kurs att studera vidare på högskola. Det vi också ser på undersökningen, det är att genom folkhögskolinsatsen så har man halverat arbetslöshet, halverat ekonomiskt bistånd och halverat arbetslöshet. Men hjärtligt välkommen på fredag klockan 13.30 här på campus. Får vi berätta mer om det? Det blev rena reklamsamtalet här. Ingela, vad säger du om det här med nytta och mäta och så? I det här fallet tror jag ju att
för folkhögskollärarna att få upptäcka att vi har ett så bra resultat är jätteroligt. Vi folkhögskollärare tycker ju att det här är fantastiskt att få höra det här. Nu ser jag många som sitter här och nickar nu. Och jag tror att den här undersökningen är en av de viktigaste som är gjorda inom folkhögskolan. För här kan vi också se vad är det vi gör som är så, som blir så lyckat i framtiden. Vi vet ju också att SFHL tillsammans med TCO gjorde en undersökning när det gäller ungdomsarbetslösheten. Och det var 2010, så siffrorna är inte speciellt aktuella just nu. Men vi vet att 70-80% av dem som hade gått på folkhögskola gick ut i sysselsättning sen. Och det är väl väldigt bra. Och då menar jag att det är vi folkhögskollärare som gör det så att det blir så himla bra. Mats, jag vet att du vurmar för friheten. Ja. Som förbundsordförande i Sveriges skolledare så jobbar jag i det formella utbildningssystemet. Det är förskola, grundskola, gymnasieskola, vuxenutbildning. Jag sitter i Rios styrelse och i Rios styrelse så är det frihetsbegreppet. Det här som Ulrika säger, uppföljning, självklart så ska skattebetalarna få en uppföljning av sina skattemedel 3,5 miljard kronor. Men i det här frihetsbegreppet som jag kommer att komma lite längre fram till så är det vissa delar som är professionalisering. Men uppföljning, gärna uppföljning på effekten, vad det leder till. Det är det vi behöver i folkbildning för att utveckla den. Därför vi menar i Rio styrelse att folkbildningen och folkhögskolan borde kunna ta en mycket större roll i samhället än vad man gör idag. Och hur ska man göra det? Det är ju framför allt, vi driver ju en tes som en samhällsstödsmodell. Vi menar ju att folkhögskolan borde kunna gå in i en situation där vi har en av de högsta ungdomsarbetslösheten någonsin. Vi har ett utanförskap som växer. Det är ju det ena benet. Där folkhögskolan borde kunna ta en större roll att gå in på den mer traditionella utbildningsmarknaden utan att släppa särartsbegreppet. Och särartsbegreppet för er som inte kan folkhögskolan handlar ju egentligen om tre delar. En stat som inte styr via en läroplan eller ämnesplaner. En stat som lämnar över till intressenterna i folkbildningen att själva styra och leda och utveckla sin verksamhet. Det är unikt. Det är det vi kallar professionalisering, att vi litar på lärarna, vi litar på de som leder folkhögskolan och vi litar på styrelsen. Så gärna det Ulrika säger, mer uppföljning, jag tror effekterna är bara till vår fördel. Vad säger du om det Ulrika? Det tror jag också. Det satsas ju, hörs det här? Ja. Nej, alltså bedömningen från utbildningsdepartementet där jag arbetar är ju att folkhögskolorna gör ett mycket bra jobb. Det är ju därför som man till och med har ökat resurserna. Och framförallt så kan vi ju notera i närtid att de här studiemotiverande kurserna som i och för sig är då ett uppdrag så att säga, från arbetsmarknadsdepartementet som är till för att fånga upp de som har kanske misslyckats i den vanliga skolväsendet så att de får en andra chans. Det har ju varit väldigt framgångsrikt. Och det vet man ju bara därför att man har utvärderat det. Man har ju kollat upp att ta de vägen. Går de till arbete, går de till andra studier. Och för den målgruppen som har genomgått studiemotiverande kurser så är ju resultaten goda. Sen kan man ju önska att det skulle vara avsevärt fler som gick vidare till jobb och ytterligare studier. Men det är i alla fall en framgång hittills. Som naturligtvis ska utvecklas ytterligare. Jag tror nästan att vi får ju lämna det här. När du ställer frågan så är det liksom något suspekt att man vill utvärdera. Man måste vara liksom lite kritiskt granskande här. För att annars ja, man måste vara kritiskt granskande. Och det måste man vara gentemot olika satsningar i utbildningsväsendet också. Och när man utvärderar dem och konstaterar att någonting fungerar väl, då ska man ju satsa mer på det. Och det kan man inte göra om man inte har en utvärdering. Veta vilket det är. De studiemotiverande kurserna fick extra resurser 2013 just därför att man hade konstaterat att de fungerade väl. Så att det är väl ett exempel på varför det är viktigt med utvärdering. Jag tyckte det var väldigt intressant när Per drog sina resultat här. För mycket av det som han pekar på, dels att man jobbar väldigt mycket. Det kan man ju diskutera hur mycket som är rimligt, men folkhögskollärare jobbar mycket.
Men framförallt engagemanget och att de kan sina ämnen och kan sin sak i bemärkelsen är goda pedagoger, metodiken och allt det där. Det är ju det som ger resultat. Sen kan man ju gå gräva djupare, vilket det här seminariet delvis ska göra. Ja, men hur? Svara på hur-frågan. Det gör ju inte ni riktigt då. Men ett starkt engagemang, jobba hårt och kunna sin sak, det är ju ett framgångsrecept inte bara för folkhögskolan. Det är ju ett framgångsrecept för alla möjliga verksamheter, inklusive det formella utbildningsväsendet. Och det som jag tror är kanske extra framgångsrikt här, det är ju det här att man tillbringar mycket tid med deltagarna i klassrummet, på andra ställen. Man lär känna varandra och det blir liksom en mänsklig kontakt utöver att liksom, ja, det ska undervisas i någon sorts passiv form. Jag tror personligen, utan att ha några djupare kunskaper om detta eller några särskilda studier till mitt stöd, att det är väl det som kanske är den verkliga nyckeln till den framgång som vi ser. Vad skulle du säga, Ingela, som är expert på området? Kanske inte, men jag kan ju en del om det i alla fall, eftersom jag har stått då i verksamheten i ganska många år. Det som jag kan se, det är ju inte bara engagemanget och kunskapen, som du säger, och friheten, utan det är ju också det här att vi får så stor del att också vara med att skapa kurserna, utbildningarna som är på folkhögskolorna. Om vi tar en exempel som SMF-kurs, eller vi kan ta en allmän kurs eller en ledarutbildning. Där är det arbetslaget som är med och formar kurserna och utbildningarna. Och just det kittet tror jag har funderat mycket på det. Vad är det som gör att vi gör så goda resultat? Och det är det jag tror är en väldigt stor del. Förutom det att vi inte har så mycket lagar. Vi har ju inga lagar som styr oss. Vi har inga förordningar som styr oss. Vi har några direktiv från Folkbildningsrådet som styrinstrument. Men när vi gör i klassrummet och i tillsammans med våra deltagare, då har vi nästan ingenting som styr oss. Utan det är vi tillsammans i vårt lärarlag som får vara med och skapa det här. Och det är stort. Och det är det som vi är så himla bra på, folkhögskollärarna. Och hur skyddar man det? Det du beskriver är ju inte reglerat, precis som du säger. Och det är någonting som inte riktigt går att ta på. Hur säkrar man detta? Ja, Mats. Per var ju inne lite på det. Jag tror att det handlar om, alltså särartsbegreppet inom folkhögskolan handlar ju egentligen om den unika skolformen som inte behöver en nationell läroplan, som inte behöver nationella ämnesplaner och som inte behöver ha ett nationellt betygssystem. De tre delarna finns i det formella utbildningssystemet. Där jobbar man med uppföljning och kontroll, därför resultatet är inte bra. Men frågan är, förbättras det? Eller är friheten vägen till att förbättra? Och då är det vissa saker jag tror och vi tror inom Rio som skulle kunna utveckla folkhögskolan mycket mer. Det är att man slår vakt vid särarten i lärarutbildningen. Att man utvecklar lärarutbildningen som en fristående lärarutbildning för folkhögskola som skolform. Folkhögskolan håller på att närma sig det rationella utbildningssystemet. Risken med det är ju att man blir en kopia. Och det är inte kopian som är framgången, utan det är särarten. Det är det ena. Det andra vi tror man skulle kunna utveckla inom pedagogen eller inom akademin, det är ju framförallt ledarskapet. Alltså folkbildningen, folkhögskolans ledarskap, att de på samma sätt, idag är det organisationerna själva som driver sin ledarutbildning, men den skulle kunna kopplas djupare mot en akademi också. Och det tredje området, kanske är det viktiga området, det är att man har en tilltro av särartsbegreppet när det gäller den högre utbildningen, tillträdet. Att man har sin egen kvot till tillträde. Att man ser utbildningsgången som bra och en vidaregångsmöjlighet. Men man måste utveckla det, inte bli mer likt det vanliga. Men är det inte just en svag punkt med folkhögskollärarutbildningen, Per? Som den ser ut nu? En svag punkt. Alltså att om man, jag tyckte du sa att om man söker bara till folkhögskolelärarutbildningen så är det svårt att få jobb. Man måste liksom komma andra vägen från folkhögskolan till folkhögskoleutbildningen. Ja, det är ju det läget att om man då vill bli lärare i sådana ämnen som finns i det formella skolsystemet, så är ju arbetsmarknaden oändligt, eller inte oändligt, men väldigt mycket större. Så vill man bli mattelärare. Så men vill folkhögskolorna ha direktutbildade folkhögskolelärare? Jag skulle nog tänka mig att fanns det matematiklärare som hade
en profil mot folkhögskolan, så skulle folkhögskolan vilja ha det. Men det finns inga, för när man söker till en lärarutbildning, då är man rationell på så sätt att man söker den utbildning där det finns en större arbetsmarknad. Men däremot, de som går folkhögskollärarutbildning, det är de som har andra ämnesbakgrunder som passar in på folkhögskolan, men inte det formella skolsystemet. Till stor del så. Jakob? Nej, men jag tror också på att särårsbegreppet är oerhört centralt. Vi får inte förlora det. Men i min vardag så påverkar detta definitivt. För vi har precis startat med SFI och fått betygsrätt för det. Och jag har en lång rad SFI-lärare. Eller de är inte då formell SFI-lärare, utan de har läst mycket svenska 2 och är folkhögskolelärare. Och då är de inte behöriga lärare i Skolinspektionens ögon. Så där ser jag poänger med att koppla en lärarutbildning, en folkhögskolelärarutbildning, till det formella utbildningssystemet. Mats? Vi pratar folkhögskola, så är det två delar. Vi pratar om den allmänna kursen, det studiemotiverande. Men den andra biten som är intressant inom folkhögskolan, det är de skickliga lärarna i de estetiska områdena. De är ju inte formellt lärarutbildare, utan de är kreatörer och skapare. Och det är det vi tittar på också, att folkhögskolan bygger väldigt mycket på det individuella engagemanget och kompetensen hos lärarna. Kan komma från föreningsliv, samhällsliv, alltså civilsamhället. Kan komma från det kreativa, det skapande, teater, bild, konst och så vidare. Vi menar ju på att man borde ju mera, lite om det var det du var inne på. När det gäller SFI och betygsrätten, då är det ju egentligen att folkhögskolan avsäger sig särarten och går in i det formella utbildningssystemet. Och här vill jag skicka med till Ulrika, bara en minut. Det vore ju väldigt bra om departementet tittade på en samhällsstödsmodell där var folkhögskolan med sin särart fick bedriva SFI, fick bedriva grundläggande vux utan att gå in i det formella betygssystemet. Utan gå på sitt eget omdömesystem. Därför vi vet ju att det är framgångar för de grupper som behöver en bra väg in mot fortsatta studier och samhällsliv. Och där menar vi på särarten skulle kunna utvecklas där man öppnar upp individens valfrihet mot de här skolformerna. Inte att man får en betygsrätt. Vad säger du, Britten, om det? Titta lite på Ulrika. Det är viktigt att Ulrika har inte mottagit, så att säga, som statssekreterare vårt budgetunderlag, utan det är en annan statssekreterare. Men nu är det Ulrika som svarar på de här frågorna. Men i det sammanhanget så lämnade vi också in ett budgetunderlag som innehöll en försöksverksamhet för att pröva just SFI på vårt sätt och se om vi kunde alltså utröna förutsättningar och strukturer som innebar att man inte inskränkte på de regleringar som finns för SFI, men samtidigt gav den här möjligheten att mer folkbildnings- och folkhögskoleprofilera den verksamheten. Men i det här sammanhanget tror jag också man ska säga att folkhögskolans lärare, jag hoppas att ni tillfrågade, har ju också angett i Folkbildningsrådet, vilket vi har framfört i vårt budgetunderlag, att folkhögskolan är beredd att också öppna upp för 16-19-åringar. Alltså att bli en rejäl alternativ utbildningsväg. Därför att det är ju naturligtvis så att nu vet vi att vi har allt yngre deltagare i folkhögskolans verksamhet, och då funderar man ju någonstans, när de börjar bli så pass mycket under 25 år, är det inte då bättre att de som behöver en annan skolform, för det är det handlar om, att de får chansen att göra det när de är 16 år och inte så att säga känna att de först inte fungerar eller det inte går bra och sen ska de in och rädda upp det hela inom den här verksamheten. Och vi har sagt att vi tror att folkhögskolans lärare, de är så framgångsrika när det gäller att ta hand om den här gruppen, och den är inte så mycket äldre än vad den här gymnasiegruppen är. Men då får man inte inskränka, för det är det som är viktigt. Alla kan inte vara ungdomsskola. Så vi har sagt att då är det en ungdomsfolkhögskola vi startar upp och inte den folkhögskolan som vi bedriver nu. Därför att annars urholkar vi möjligheterna för att få de här nya chanserna för de som valde fel eller som inte fungerade under sin ungdomstid. Vill du ge en replik på det, Ulrika? Ja, jag kan väl kanske få kommentera både det här med SFI och det senaste inlägget. Ni vet att politiker säger alltid att vi har en utredning om det är någon spännande fråga på gång, och det gäller då båda de här frågorna faktiskt. 1 oktober så kommer det överlämnas en SFI-utredning av Christer Halleby, och jag vet att han har tittat
väldigt noggrant på olika sätt att förbättra SFI. Och han har också tittat på folkhögskolornas roll i detta som utbildningsanordnare. Exakt vad han kommer komma fram till som förslag, det kan jag inte säga, om jag ens vet det, även om jag har väl lite förkunskaper. Men det finns definitivt tankar och en öppenhet för att folkhögskolor ska kunna spela en större roll, just därför att man är dokumenterat framgångsrik på det här området. Så det tittar vi på. En annan utredning då, om jag får 2 minuter till här, är ju en som tittar på unga som varken studerar, arbetar eller är i praktik. Numera så kallas de för NEETs, med en engelsk förkortning. Not in employment, education or vad kan det vara? Training. Etet, just det, självklart. Praktik ser ut på svenska. Där spelar ju bland annat de här studiemotiverande kurserna, har man relaterat till och diskuterat hur, vad kommer sig att de är framgångsrika och hur kan det där utvecklas. Och det finns en del andra förslag också som bereds för närvarande. Jag tror att folkhögskolan eller folkhögskolor kan spela en stor roll på alla de här områdena. Det är 2 ord som jag kommer att tänka på när jag lyssnar på er, och det ena är tradition, den otroligt starka tradition som finns inom folkbildning och folkhögskolor och som ni värnar om och som ni har olika ord för, särart och så vidare. Men det är också innovation som gör att, eller som bland annat tar sig uttryck att när lärarna får friheten som de har i större utsträckning kanske inom det här utbildningsväsendet, så blir det innovation. Det blir nya idéer om hur man ska lösa problem som kanske inte fanns tidigare eller som fanns tidigare, men där man får nya idéer. Det blir en metodutveckling och så vidare. Och den här kombinationen av tradition och innovation, det är väl egentligen det som ni alla värnar om och som jag tror är väldigt viktigt. Ni använder inte ordet innovation, för ni tänker på det som någonting som man gör om man är entreprenör eller driver företag eller någonting sånt. Men jag tror att det är mycket det som sker. När jag lyssnar till dig så är det på något vis, det ord jag kommer att tänka på, det är det ni håller på med. Ni innoverar när ni arbetar. Ingela, du ville komma in här också. Ja. Vi har inte blivit tillfrågade. Nej. Och jag blev väl lite tveksam, sådär, lite fundersam. För att 16-18 år, det är en helt annan åldersgrupp än det som vi traditionellt har jobbat med. Och så, som lärare då, oavsett om vi jobbar på en allmän kurs eller särskild kurs. I det här fallet handlar det om en allmän kurs, givetvis. Så krävs det kompetensutveckling om man ska genomföra det. Och det kostar pengar. Och det vet jag att våra skolor har ju tufft med pengar. Och jag vet ju varför man anställer idag gymnasielärare. Det är bara för att det inte finns folkhögskollärare med den kompetens som man efterfrågar. Och det behövs en längre resa. Det behövs en gemensam resa. Det behövs att alla 150 folkhögskolorna gemensamt sätter ner foten och säger att vi vill ha en folkhögskollärarutbildning som ska ge våra folkhögskollärare så pass mycket kompetens att man kan jobba med allmän kurs och ge behörighet i ämnena. Och sen så tror jag att man kan ordna det här med särskilda kurser på ett helt annat sätt. Det som jag vill säga, om jag får fortsätta en liten stund till, så det här med innovation, vi använder ju inte det begreppet som du säger själv inom folkhögskolans värld, utan jag tänker mer så här att när vi är tillsammans med våra deltagare i klassrummet, då möter vi varje individ, vi möter en grupp med deltagare. Och vi försöker se varje individ, vad befinner den sig nu, just nu? Vad har den med sig för erfarenheter in i klassrummet? Och utifrån det byggs ny kunskap. Och det mötet, det är ju genuint att få göra det. Och det är så många möjligheter, det är ju där vi uppfinner egentligen vår pedagogik och våra metoder. Går det att förklara närmare med pedagogiken, Jakob? Ja, jag ställde faktiskt frågan till min personal, till lärarna, innan det här seminariet. Just den här frågan, varför lyckas folkhögskollärare? Jag skulle vilja sammanfatta det med 4 olika saker. För det första, själva folkhögskolepedagogiken. Och det är precis det som vi hörde här alldeles nyss. Att man, det är den unika deltagaren, och man börjar där deltagaren står, och man tillsammans med deltagaren utformar verksamheten. Men för det andra så
att folkhögskolan lyckas, det beror ju också på den höga, relativt höga lärartätheten som folkhögskolan har. Och det kanske är mindre skolor och det är friare än gymnasiet, färre ämnen och mindre byråkrati. Vi har varit inne på de här sakerna tidigare. Men framförallt också omdömet som gör att det inte blir någon betygshets och sådana saker. Så själva folkhögskolepedagogiken, de ekonomiska förutsättningarna eller själva folkhögskolans ekonomi. Och för det tredje så är det ju just det att deltagarna i den nuvarande folkhögskolan, de är ju lite äldre än gymnasiet. De är mer, de har kommit längre sin utveckling, i sin personliga utveckling. Därmed är inte sagt att jag tror också att det finns väldigt stora vinster med att öppna upp folkhögskolan för yngre studerande. Därför det finns ett stort utanförskap som jag pratat väldigt mycket om. Och jag tycker att vår uppgift är verkligen att försöka vara en aktör och svara upp mot denna gruppen. Och det är en annan lång diskussion. Så det var tre stycken. Och det fjärde, men absolut inte minst, det är just lärarna. Alltså det enorma engagemanget som jag har sett bevis på här är ju som att man söker till folkhögskola på grund av en viss anledning. Man har med sig bildningsideal mer än utbildning. Man sätter den enskilda individen mer i centrum än själva ämnet. Och varför har de här egenskaperna? Jo, mycket att det finns en folkhögskolelärarutbildning. Och den tror jag också kan ske i samarbete tillsammans med det formella utbildningssystemet. Men vi måste bevara särarten. Per, du vill komma in här. Jag vill bara lyfta fram den professionella friheten som jag var inne på. Det är, det är något som lärarna uppskattar i den här studien. Och det är ju friheten till innovation, om man använder det begreppet så. Och kunna skapa saker och frihet att utforma sitt arbete. Sen är det här med det professionella, om man tänker att vi vill ha professionella folkhögskollärare. Hur ska man nå dit då? Det finns ju olika saker som handlar om professionalisering. Jag tror inte att folkhögskollärare kommer att bli liksom en egen profession i hur man betecknar det. Möjligen en specialisering då i en lärarprofession, eftersom lärarna som profession jobbar. Men i en sån profession så kan det finnas specialiseringar. Och det finns ju idag liksom olika, varje lärarspecialisering har sitt eget utbildningsprogram. Och då är det ju rimligt att även folkhögskollärarna har sitt eget utbildningsprogram inom den här bredare lärarprofessionen. För att få den till den professionella utveckling både i lärarutbildning men också i fortbildning då för, som är baserad på forskning och på beprövad erfarenhet inom folkbildningsområdet. En liten parallell var det, som är dagens lärarutbildning, så finns det stora paralleller med folkhögskollärarutbildningen och yrkeslärarutbildningen som är motsvarande liksom att man har många yrkeslärare rekryteras för att de kan sitt yrke, kommer in på gymnasieskolan, sen går man en lärarutbildning. Och till stor del är det likadant med folkhögskollärarutbildningen. Man rekryteras till en folkhögskola och går sin lärarutbildning som fortbildning i när man redan är anställd. Och det kan ju vara så att det är en viktig väg för att utveckla det ännu tydligare, att man kan anställa lärare men sen kan man gå utbildningen. Eftersom arbetsmarknaden är ganska smal så är det rätt svårt att rekrytera liksom vem som helst till att vilja bli folkhögskollärare om man inte vet om man sen får ett jobb. Mats och sen Britten. Ja, två saker. Det ena när det gäller resurserna som du var orolig för. När det gäller det som Britten tar upp med ungdomar in i folkhögskolan så är det ju inte nya pengar. Pengarna finns ju. Vi menar ju att en samhällsstödsmodell idag innebär ju att man transfererar pengarna genom att låta individen välja utbildningsformen. Alltså det är inte det att man ska tillföra mer pengar till de 3,5 miljarden. Utan det är ju det att huvudmannaskap kommun idag har ju det kommunala uppföljningsansvaret för ungdomar. Och i det ansvaret ligger också ett utbildningsansvar. Och där menar vi att finansieringen finns. Men om individen får välja så följer ju pengen med. Det är så det är tänkt. Så det är inte det att regeringen behöver skjuta till mer pengar utan mer ser på möjlighet för individval som man gör i SFI-utredningen, vilket är väldigt bra. Bara kort två. Det finns ett land alla tittar på när det gäller det formella utbildningssystemet. Varför är de så framgångsrika? Det är Finland. Finlands skolresultat. Och pratar man med en finsk lärare eller en finsk skolledare, vet ni vad deras svar är till deras framgångsrika form i skolan? Man litar på oss. Man har tillit till finska läraren. Man har tillit till finska skolledaren. De klarar sitt uppdrag.
precis samma sak i folkhögskolan i Sverige. Vi har tillit till att folkhögskolan klarar sitt uppdrag. Gärna att vi mäter effekter och studier, det tror jag bara är bra. Men inte börja ifrågasätta. Och lite det du var, all styrning man går in med har man ju en ambition att den ska förbättra. Men vi vet inte om den verkligen gör det. Därför ska man vara väldigt försiktig. Tre saker ser vi, alltså jag ytterst, som det viktiga i folkhögskolan. Och mycket av det har du sagt. Men det är ju den totala friheten och det du inledde med. Läraren skapar ju kursen och ämnet. Man är med i själva konstruktionen. Man följer inte nationellt direktiv, man skapar det själv. Så den friheten är viktig. I den andra styrningen nationellt så är ju progressionen, alltså den elevens resultat, bygger inte på en nationellt fastställd norm, utan den bygger på den egna utvecklingen i förhållande till vad man ska kunna. Och där är det viktigt att man lyfter och växer. Man blir inte bedömd, man blir betraktad i dialog och också utmanad att göra bättre. Så det är friheten. Sen är det det som har sagt, så jag måste lyfta fram det. Därför jag har ju själv tittat på de folkhögskollärare som man träffar. Jag sitter ju som ordförande för Östra Grevien i Skåne. Det är ju också relationsbegreppet. Engagemanget läraren har och relationen till de eleven, de studerande. Det handlar om kompetensen som är unik, framförallt inom det kreativa. Sen ser vi ju det att när det gäller folkhögskolan idag så jobbar man, vi talar om lärartätheten. Men jag skulle nog vilja prata om gruppdynamiken istället. Gruppens betydelse. Och hur stor är gruppen vi pratar om? Ja, gruppens storlek har ju självklart betydelse, men jag tror inte det är delningstalet, utan det jag vill prata om det är att i vanliga skolsystemet så ser vi inte gruppen utan vi ser individen, eleven. Men i folkhögskolan har ju gruppen en viktig del i lärprocessen, där vår läraren tillsammans med gruppen utformar innehållet och även arbetet tillsammans. Den gruppdynamiken, den är unik och den har vi tappat i det vanliga skolsystemet. Britta nu. Jag måste ändå säga, igår stod jag här utanför och informerade inför ett annat seminarium, inte där egentligen, för högskolan. Och då lämnade jag ut även en liten flyers för det här seminariet. Åh, sa hon, vill nästan liksom krama om mig, sa hon. Ja, folkhögskolan har räddat mitt liv, en dam i 45-årsåldern. Jaha, hur då, sa jag då. Jag kände mig helt misslyckad när jag gick i grundskolan. Det funkade inte ett dugg. Och så tog jag en paus. Och sen var det någon som tipsade mig om folkhögskola. Och då plötsligt blev jag synlig. Och man såg mig. Och det var inte liksom de man skulle hjälpa. Utan de var intresserade av vad jag kunde. Och på den vägen var det. Och nu har jag en yrkesutbildning. Och liksom livet har gått vidare på ett helt annat sätt. Och det är tack vare folkhögskolan. Och jag tror att det blir ju ofta sådär att man säger sådana här berättelser. Men jag tror att det här är det som är det fantastiska med folkhögskolan. Och då är det viktigt när vi pratar om folkhögskolan som skolform, att vi faktiskt pratar om lärartäthet, att vi pratar om lärares utbildning. Därför att om vi inte har hög lärartäthet, ja, då får vi stora studiegrupper och då blir det ju få lärare som kan vara med som pedagogisk personal och hjälpa till. Så jag menar, alla de faktorerna är viktiga och också titta på när det gäller andra skolformer. Och då, vi jämför ju, i våra uppföljningar jämför vi ju med det ordinarie och formella skolväsendet och tittar på vad folkhögskolan har i det sammanhanget. Och det är viktigt för lärarna, det är viktigt för skolledningen, men det är också viktigt för Folkbildningsrådet som delar ut resurserna. Och naturligtvis slutgiltigt är det väldigt väsentligt naturligtvis för riksdag och regering att veta hur verksamheten bedrivs. Och jag känner också att den här specifika delen som folkhögskolan jobbar med, som vi inte heller pratar så himla mycket om, vi säger särskild kurs. Och det begreppet är ingenting för en människa. Vad är särskild kurs? Ja, särskilt för vem? Det är ju att folkhögskolan är ju väldigt mycket också en förberedelse för högskoleutbildningar. Det finns faktiskt ingen möjlighet att komma in på de högskoleutbildningarna om man inte har gått på en folkhögskola innan. Och det pratar vi för lite om egentligen. Därför att det är en förutsättning för att förbereda sig och bli kompetent för att kunna gå vidare på det. Vi har väldigt mycket utbildningar som är anpassade för deltagare med särskilda behov. Och det kan vara ett särskilt funktionsnedsättning, men det kan också vara andra behov. Och vi har specialistskolor kan man säga för att möta den typen av deltagarsituationer.
Och sen det tredje som kanske också är angeläget i sammanhanget. Det finns ju massor med utbildningar som faktiskt bara finns på en folkhögskola i Sverige. Som har alltså någon form av idéprägel, folkrörelseprägel eller yrkesfunktion. Det finns ingen annanstans. Det är bara folkhögskolan som arrangerar det. Och där finns ju lärare i alla de verksamheterna med särskild profession för att jobba med det. Så att vi får inte glömma liksom att det är ganska mycket olika komponenter som folkhögskolan består av. Men för att en sån här solskenshistoria som du berättar om inledningsvis här ska få effekt så behövs det också forskning. Hur ser det ut med forskningen egentligen för folkhögskolorna? Eller omkring folkhögskolorna och deras resultat? Och det varierar givetvis vad forskningen handlar om. Det är så, forskning är ju finansierad av resurser också. Då är ju frågan om hur lyckas de som forskar om folkhögskola just få fram resurser kring det. Så att det går lite upp och ner så, men ändå förhållandevis mycket forskning finns det. Men är inte det en komponent som behövs? Det är ju en viktig komponent i och med att det handlar om forskningsbasering. Man tänker också till den professionella läraren att det är en del i att vara professionell, att det finns en forskningsbas att bygga sin kunskap på, som lärare också. Ingela och sen Ulrika. Där tycker jag är en viktig sak som Per lyfter fram. För att det är ju så att vi folkhögskollärare har ju inte forskat speciellt mycket. Utan det vore ju önskvärt att det finns utrymme för det. För att det handlar ju också om det vi gör. Den här kartläggningen är ju bara egentligen en del utav allt det som vi folkhögskollärare gör i vår dagliga verksamhet. Och att få forskningsmedel till det, det vore ju guld, tänker jag, i framtiden. Vill du ha en replik på det, Per? Ja. Just att det man kan se om man tittar på vilken forskning finns då om folkhögskola, om vuxenutbildning i allmänhet, liksom vuxnas lärande, så är det väldigt mycket att fokus är på, lite som vår diskussion har varit delvis i det här, fokus hamnar på deltagarna. Inte speciellt så mycket på lärarna och lärarnas arbete och kompetens. Så att i den forskning som finns så är det en tyngdpunkt mot det som handlar om deltagarna. Och det är klart, de är ändå de viktigaste i folkbildningen. Annars vore det ingen folkhögskola, ingen folkbildning. Men forskning kring lärarna specifikt och lärarnas arbete och kompetens, det är ju ett utvecklingsområde helt klart för att stärka det. Jo, jag tänkte bara nämna en forskare då som vi på Utbildningsdepartementet har bett att titta på just lärarna och lärarnas kompetens. Det är en docent vid Göteborgs universitet som heter Lena Lindgren. Nu har inte jag personligen tagit del av hennes rapport, men tjänstemännen säger att den innehåller mycket spännande material och att vi på Utbildningsdepartementet kommer att ha stor nytta av det som hon har studerat, och det handlar just om lärarna och deras kompetens. Apropå det som Per säger. Men jag tänkte ställa en fråga till Ingela apropå det här med att vi tittar på Finland och varför lyckas de? Jo, man litar på lärarna. Jag har gjort ett studiebesök sen jag blev statssekreterare i Finland på en finsk skola, och en sak som de tryckte på där också, och det är därför jag tänkte jag skulle ställa en fråga om det, så möjligen också en nyckel till framgång, det var att lärarna som lärarlag, som team, verkade vara varandras främsta coacher och kompetensutvecklare. Och om det var någon som de märkte på den här skolan, som i och för sig var ganska speciell, det behöver vi inte gå in på, men som inte riktigt, eller vars elever kanske inte nådde de resultaten som förväntades, då fick liksom den här kollegan stöd på olika sätt och vis, på något sorts systematiskt sätt som de beskrev. Och så när du talar om hur ni arbetar som lärare, så undrar, är det också det en förklaring till att folkhögskolor i Sverige kanske är lite mer, eller lärare vid folkhögskolor i Sverige kanske är lite mer benägna att lära varandra och coacha varandra som lärare? Kan det vara så? Det ligger ju i konceptet. Att vi som lärare är ju ständigt i en lärande situation. Vi lär ju oss hela tiden själva också. Och när jag har varit i de situationer att det här mäktar inte jag med, då är det en annan kollega som får, eller att vi pratar tillsammans och hittar nya lösningar. Och det är ju det som är, det är ju där lärandet också sker. Att vi tillsammans hittar nya vägar för att kunna uppnå ett gott resultat. Och det är ju, du berättar om de här historierna, och det är ju det som bär hela vägen, att få vara med om de här mötena, att ha deltagare som uppnår sina studieresultat med bravur, som i huvud taget inte har tagit i en bok innan man klivit in på skolan. Och det på folkhögskolan givetvis. Och det är en del utav att vi orkar med och hålla på det här sättet, och att vi brinner med det engagemanget. Och kommer man som ny gymnasielärare, utbildad gymnasielärare till folkhögskolan,
då får man ofta del av det här. För att vi har så många historier att berätta, vi som har varit med ett tag. Och det här berättandet måste fortsätta hela tiden. Vi som var gamla i gården måste fortsätta för att få gymnasielärarna som vi får in fler och fler. Och jag förstår ju att våra rektorer anställer gymnasielärare. Jag har ingenting att säga om, för de behöver kompetensen också. Men vi måste överföra vår kunskap, våra traditioner som du pratar om, så att de också är med på banan. Men det tar tid. Det här tar tid. Vill du ha en replik på det där? Ja. Utmaningen när det gäller folkhögskollärarnas utveckling i dagsläget, det är precis som i många andra områden, så är generationsskiften på gång. Det är väldigt många som går i pension och det finns en risk att man tappar en del av den där berättandet och överförandet av den traditionsbundna kunskapen. Så att det är en viktig sak att uppmärksamma i folkhögskolorna också då. Hur gör man så att det inte blir ett skifte helt och hållet? För då är det är väl någon som har belysts av de som har svarat i vår undersökning då, just den risken som kan finnas att man tappar en del av sin styrka. Jakob, du viftar här, men publiken viftar också. Ska du säga någonting kort? Så ska vi släppa in publiken också? Nej, men när jag fick rubriken för detta seminarium, varför lyckas folkhögskollärare? Min första frågan ställer mig, vad är lyckas? Och vem definierar det? För att vi ska kunna veta vad som är att lyckas, så måste vi själva definiera vad är det att lyckas. Om man jobbar med SMF och allmän kurs, så kanske man får vissa kriterier. Och det är utifrån detta som det är extremt viktigt att göra kontinuerliga utvärderingar för att se om vi verkligen uppnår de målen. Och utifrån det så kan vi också definiera den centrala rollen och vilka kompetenser som lärarna kan utveckla. Nu viftar du där. Jag heter Thomas Nilsson och är rektor på Gotlands folkhögskola. Det har sagts fantastiskt mycket bra i panelen idag. Jag håller med om vikten av friheten och det som är folkhögskolans förutsättningar. Under det gångna året så har jag tagit emot 5 gymnasielärare. Eftersom gymnasieskolan skär ner och så vidare. Och vi som en offentlig folkhögskola måste också ta hand om individer som inte har plats på gymnasiet längre. För någon vecka sedan satt jag med en av dessa gymnasielärare. De är jätteduktiga. De går in med fullt engagemang och vill bli folkhögskollärare så snabbt och så mycket som möjligt. Då säger den här kvinnan på det här sättet: det är som att komma till en annan värld. Det är som att komma till en annan planet. Vad menar du, säger jag? Kan du förklara? Och det har ni inte sagt någonting om. Förutsättningen för en folkhögskollärare är att det finns en folkhögskola. Att det är inklusiviteten. Det finns folk runt omkring som arbetar på en mängd olika positioner och platser. Det finns en huvudman, det finns en avhandling omkring det också. Det finns en huvudman som vill någonting, som frågar efter, som ser till att försörjning finns och så vidare. Och de stora hoten idag mot folkhögskolan är inte att det är en utarmad lärarkår, inte alls. Fungerar jättebra. De stora hoten är om vi också exkluderar eller segregerar. Den här tillhörigheten i en gemensam funktion. Inte bara deltagare med åldersintegrering utan också socialpedagogiska effekter. Det är det som ger förutsättningarna för framgångsrikt lärarskap på folkhögskolan. En replik från någon här. Du har mick. Ja, jag tycker egentligen det Thomas säger. Det är ju beklagligt om inte det är liksom att vi använder det. Därför att Folkbildningsrådets utvärderingar, de handlar ju om att försöka fånga det som är syftena med statens stöd. Och om syftena med statens stöd är att bidra till demokratisk utveckling, bidra till att medborgarna och deltagarna får egna resurser att kunna påverka sitt eget liv och andras liv och minska utbildningsklyftor och bli aktiva i kultur, så är det ju ändå de 4 delarna som är väsentliga. Och det måste man väl säga, med all den erfarenhet och de utvärderingar som är gjorda, även om vi skulle önska att vi hade mer forskning, ren forskningsresurser också, att det är påvisat på ett tydligt sätt att folkhögskolemiljön, att
de verksamheten som finns på folkhögskolorna svarar upp till de delarna. Och det gör man inte, därför vi hade ett sådana myndighetsdialog för inte så länge sedan, och då menar just det här med att fånga att man är mer än bara att minska utbildningsklyftor. Man är mer än att bara skapa engagemang. Man är faktiskt också någonting som är en plantskola för det demokratiska samtalet, för att befinna sig och vara ett samhälle i samhället som då rustar sina deltagare, där lärarna är både vägledare och en del av rustningen. Det tror jag är grundfundamentet för att man ska kunna... Går det att mäta effekten utav inflytandet från folkhögskolorna i samhället? Absolut. Och då kan man säga att vi har bara börjat på det, men alltså det är ju resursfrågor det också. Jag får titta där. Därför att vi började med en som numera är professor nere i Lunds universitet och tittar på folkbildningens samhällseffekter. Och det går absolut. Men alltså det är ju mycket resurser som behövs för att kunna titta på detta. Men alltså någonstans, det är klart att all ny kunskap är ju någonting som ökar vår kunskap och våra förutsättningar både att fatta bra beslut naturligtvis och vidta rätt åtgärder när det gäller verksamheten. Så att visst går det, men det kan jag säga att det har vi inte än. Vi har inte hela det spektrumet, utan vi har bara pekat på och gjort en sån här initialundersökning och pekat på där man kan titta på att man finns på de ställena där behoven är som störst. Och det kanske är positivt att säga i sammanhanget, där det finns både hög arbetslöshet, kort formell utbildningsnivå och så vidare, där finns i alla fall folkbildningens institutioner, och det får vi kännas tryggt i sammanhanget. Men sen har vi inte mer kunskap på det området. Mats? Bara lite utmanande. Jag tror att jag håller med Thomas, självklart är det, om man borde prata mer om det. Men jag tror att om man ska utveckla folkhögskolan så får det inte vara ett slutet system. Vi måste få fler nya folkhögskolor att starta. Och det måste finnas förutsättningar för att nya folkhögskolor att växa i Sverige, vilket inte finns idag. Det är därför vi driver det här med samhällsstödsmodellen igen. Därför en folkhögskolas kultur och tradition bygger mycket på sin särart som är utvecklat under lång tid. Men vi ser ju också att det är nya folkhögskolor som vill starta i nya former, i alltså stadsområden, i segregerade områden och annat. Och de måste ju också få möjlighet att starta. Det är därför den här samhällsstödsmodellen är så viktig. Därför jag tror att alla utbildningssystem utvecklar sig. Man tar med det som är bra, men man utvecklar sig efter de nya behoven som samhället har. Och det är där jag känner det är en jättestor utmaning för folkhögskolan att finnas med i denna utvecklingen och inte vara det slutna systemet där inga nya kan starta. Det blev ett väldigt bra slutord, för nu är klockan faktiskt 2.